flämtas vakt och natt. Namn fram för andra namn är Jesus, det är skönare på jorden fast. Ty intet annat namn kan giva frälsning, intet annat namn än hans. Det bringar himmelsk frid till kvala hjärtan, skänker ut i sorgen tröst. Det bjuder vind och vågor vara stilla när det stormar i mitt bröst. Namn framför andra namn är Jesus, det är skönare på jorden fast. Du inte annat namn kan giva frälsning, inte annat namn än hans. När alla andra namn en gång förbliknar, står då namnet Jesus kvar. Dess fullbordaste hela evigheten strålar lika underbar. Namnet framför andra namn är Jesus, det är skönare på jorden fast. Ty inget annat namn kan giva frälsning, bara 5 minuter på. Utanför studion gassar solen. Det är nästan 30 grader varmt. Inne är luften svalare men stämningen varm och generös. Mer än 100 sångare och musiker har kommit tillsammans, lika många livsöden som människor. Därför fanns mycket att prata om och mycket att berätta. Allt ifrån roliga minnen från de många och långa resorna till det som inte riktigt blev som det var tänkt. För lika mycket som ett musikmöte var detta också en korsväg där de mest skiftande livsvägar under några dagar korsades. Många av kompositörerna till de sånger som sjöngs var med och kunde berätta om bakgrund och tanke. En av dem var Ingmar Olsson. En del människor har sagt att den här sången kanske inte passar att sjunga i kyrkan, för den innehåller det där ordet skiten. Det är ett sånt fult ord. Och jag tycker tvärtom att den här måste vi sjunga i kyrkan, just för att den innehåller det där ordet, eller den talar om verkligheten, att livet är faktiskt inte så vackert alla gånger. Och egentligen är det ett svagt ord om jag vet hur vissa människor har det. Och att man är älskad mitt i skiten, mitt i det där som är så mörkt och dystert. Det är evangelium, brukar jag kalla det för. Och då är frågan om det inte är det man ska prata om i kyrkan. Jag har den uppfattningen. Ja. Luffarens vaggsång heter den. Luta dig tillbaka så någon som bara... Glöm din oro för imorgon. Låt imorgon bära den. Ladan står där hela natten. Ge dig skydd mot köld och regn. Vila dina trötta fötter. Vila dina trötta fötter. Vandringen har varit lång. Luta dig tillbaks i halmen. Gammal,
rocken sliten. Folk behandlar dig hur de vill, men du är älskad mitt i skiten. Himmelriket hör dig till. Ett ofta återkommande tema i de sånger som sjöngs var bön. Bilderna av vad bön kan vara innesluter allt från den försiktiga sucken till bönen som en väg eller bro till själva himlen. Min
Känner du själv när du kommer till Hellen-gänget, Lennart Järnestrand? Det är, man möts av det är ju den här generositeten som är så fantastisk. Det öppnar famnen mot alla. Man känner det själv och man känner att var och en som kommer, varje ny sångare som dyker upp så kommer en härlig, generös atmosfär som strömmar emot dem. Det är applåder och det är öppna famnen. Berätta lite om historien bakom solistkvartett. Ja, Rolf Lundgren och Sten Jonsson från Elimkyrkan i Örebro och Mats Backlund och Fred Sjöberg från Vasakyrkan. De har varit med båda två i duett, som duettpar i olika sammanhang. Så kom de på att de skulle slås ihop till en kvartett och så ville de ha mig med. Så vi har blivit en liten kvintett då, som har varit ute och rest nu på, ja, vi har kanske haft 75 konserter eller möten, vad man vill kalla det för. Prövningar vi möta få och vi ofta ej förstå. Herrens vägar när han önskar att vi himlens skola nå. Sina barn han leder här genom sorger och besvär. Vi förstår hans vägar bättre ovan där. Ovan där randas morgonen. Vart är hemma samlas helgonen. Känna brist och nöd, sakna ofta hjälp och stöd. Trötta handen, hungrar, törstar under öken färden här. Men vi tror på Herren Gud, lita helt upp på hans bud. Vi förstår hans vägar bättre ovan där. Gråter för vart fåfängt ord och tanklös gärning här. Och i prövningarnas ord är ej lätt att vara lugn. Vi förstår hans vägar bättre ovan där. Så hans vägar bättre ovan där.
Det blir långa och ibland arbetsamma dagar i studion. Trots det var stämningen hög också i pauserna. Jag kommer ihåg när jag var i Borensberg och sjöng. Och jag skulle sjunga på ett sånt här servicecentrum eller ålderdomshem eller vad det hette. Och det fanns ingen högtalaranläggning där och jag hade ingen med mig. Och jag hade sjungit en sång och så tyckte jag att jag skulle ändå fråga om de hörde mig ordentligt. Och ni som vet hur jag sjunger vet att jag har ju inte världens starkaste voice så va? Så jag frågade, hör ni mig bra? Och då var det en jättefarbror som satt på näst längst fram där, raden där, och reste sig upp och spände ögonen i mig och sa, nej, det hörs för otäckt dåligt. Använd hela rösten eller åk hem. och då berättade jag för ringa mig att... För jag sjöng på ett möte och då kom det en farbror fram till mig och så sa han, jag tycker mycket bättre om att lyssna på dig på radion. Varför det, sa jag? Jo, för då kan jag skruva ner. Av tack och Jesus att du mig givit både makt och rättighet att vara din. När dig jag äger, då har jag livet. Mig fattas ingenting när du är min. Om alla vänner mig här fördöma, så har jag rättighet att vara din. Om allas ögon ifrån mig vändas, det betyder ingenting när du är min. Här jorden trång var och jag ska vandra, så har jag rättighet att vara din. Och är jag mindre än alla andra, det betyder ingenting om du. Alla kärlek emot mig visar, så har jag rättighet att vara din. Om man begråter mig eller prisar, betyder ingenting, blott du är din. Om jag har den här låten som heter Tala om för hela stan, vad är det för låt? Ja, den är ju en musikal då, som heter Pappa, just. Som jag skrev för länge sedan. Jag började på den 1974 eller något sånt där. Ja. Men den kom på platta 1981. Och det är precis samma tanke som Michael Jackson och Lionel Richie har haft en lite senare låt då, som heter We Are the World, We Are the Children. Den är väl ännu mer religiös egentligen i texten, Michael Jacksons text, då, för den pratar om God och så vidare. Men jag använder då pappa, som, och det har jag tagit av Jesus själv då, att vi får kalla Gud för pappa. Det har han sagt. Mm. Så då tänkte jag, då gör jag väl det, så gjorde jag en hel musikal på det temat. Och då är vi alla barn.
Och det är egentligen, ja, det är en oerhörd tanke. Alltså. Det, kunde vi leva så som syskon som vi verkligen är i världen, då skulle vi inte ha de orättvisor vi har mellan folk. Och det skulle vara en helt annan värld helt enkelt. En enda stor familj. Mm. Så står du vid sidan av din dotter och sjunger detta. Ja, det är härligt. Ja. Hur är det att sjunga med pappa? Det är kul. Det är... Jag har inte gjort det egentligen så jättemycket, men ändå känns det naturligt tycker jag. Och nu, jag har växt upp med honom och då... Ja, det har du va? Ja, men liksom... Att vi äntligen hittat varandra. Ensamheten är slut. Låt oss berätta för alla de andra. Kom så sticker vi ut. Lugna dig lite, jag tror att vi hinner. Jag kan inte vänta, knutarna brinner. Tiden är inne, kom låt oss gå. Haka på, haka på. Kymigt förstås. Lugna dig lite, jag tror att det kvittar. Ja, om vi är glada så kanske det smittar. Färdiga uppgifter väntar på oss. Kasta loss, kasta loss. Familjen går ut med nyheten att alla får vara med. Alla ska verkligen få möjligheten att veta om hur det är. Men är inte våra resurser för knappa? Nej, allting är möjligt, lita på pappa. Segern är våran, det har vi på känn. Kom igen, kom igen.